Gillar ni att tala svenska? Det heter att tala svenska. Gillar ni svenska? Tala svenska, är det sexigt med svenska? Det visste jag inte att det var så hett. Men det gillar ni kanske. Jag tar lite svenska. Gillar ni när man talar svenska med sexiga fanskap? Glad midsommar på er, era fanskap. Och som vanligt så regnar det i Sverige. Det gör det ju alltid på midsommar. Men man får ju ändå försöka vara fin. Och ha kul. Och jag pratar ju svenska som ni kan höra. För jag är från Sverige, från Sweden. I'm trying some new makeup also, some more colory stuff. The lip gloss look weird, but you have to experience with things. Experiment, I mean. Experimentera med saker. Vi måste experimentera med massa saker.